Hej och välkomna. Idag är det torsdag. Och det är verkligen vår i luften idag. Helt fantastiskt härligt. Jag tänkte på den här skojan, Chang Frick. Nu kom fåglarna. Jag undrade var de var. Jag tänkte på den här skojan, Chang Frick. Journalist och provokatör. Benämner SVT honom när de har med honom. I nyhetssändningar helt plötsligt. Eller han kanske har varit med förut, men... Nu är han verkligen inne i värmen på något sätt. De ställer jättekritiska frågor. De frågar, har du betalt Paolo Dans biljett? Och han svarar nej. Men sen kommer det liksom inga följdfrågor. Vem har betalt Paolo Dans biljett? Vem har bett Chang Frick att boka Paolo Dan? Varför brände inte Chang Frick Koranen själv? Varför brände inte Jimmy Åkesson Koranen själv? Eller varför gjorde inte SVT det? Vem är det som ber Jimmy Åkesson att bränna Koranen då? Är det Erdogan? Eller är det Erdogan som lyssnar på svensk altanmedias kommunikation? Kan det vara Orbán som har beställt den här? Kan det vara Orbán som har beställt den här bränningen? Det luktar lite Ungern tycker jag någonstans. Kanske var Mårten Gås på den där svanen. Helt klart var i alla fall att Turkiet reagerade blixtsnabbt på den här bränningen. De hann dra ihop en hel festival med nästan MTV-liknande produktion med krankameror och inövade danser. Jag tycker det känns som att alternativmedia och mainstreammedia och statlig media ska fösas ihop i fårhagen och knådas ihop till en deg. Och de olika journalistkårernas uppdragsgivare ska avslöjas, eller avslöjas, det vet vi ju, vilka partitillhörigheter de olika tidningarna har. Men oberoende socialdemokratisk, vad betyder det egentligen? Oj, vad vackert. Nu kom de allihopa, sidensvansarna.
De kanske lyssnar på vad jag säger. De kanske vill ha en nyhetsrapportering om Ukraina kanske. De kanske blir jätteglada när jag rapporterar om att väst skickar alla sina vapen för destruktion i Ukraina. Samtidigt som USA lägger stororders till svenska vapentillverkare som omöjliggör att Sverige bygger upp det de ger bort igen. De kanske blir jätteglada över den här avmilitariseringen. Vill ni höra mer? Ja, det är nästan så att jag tror på det själv. Vad ville den där svanen? Såg ni den? Det var bara några meter över här. Var var vi? Sveriges Radio bjuder in alternativmedia. Ska det exponeras då att när man ser vilka olika uppdragsgivare mainstreammedia har och alternativmedia och statlig media, ska det framkomma då att det är samma herre till alla uppdragsgivare? Jag tycker att det känns som att det är det som är på väg att hända. Men när SVT har möjlighet då att ställa tuffa journalistiska frågor till Chang Frick, deras på pappret i alla fall, eller officiella motståndare, det måste ju vara Chang Frick och Riksnyheter. Då väljer de inte ställa, de väljer sig med att nöja sig med att han säger att han inte betalade flygbiljetten. De hade till exempel kunnat säga: okej, men betalade han den själv, eller? Vem är den här Paolo Dan egentligen? När jag kritiserar den här konferensen på Radisson Waterfront som var förra helgen, då får jag höra att jag inte ska kritisera de som gör något bra. Men om de gör något bra, då kan de väl svara på frågor och då tål de väl kritik, då tål de väl att granskas. Ska man inte kunna granska organisationer som SIDA till exempel? Är de fredade? Tänk om deras bistånd går till att korrumpera länder och då måste någon kunna granska SIDA. Och vad gör de som kritiserar mig för att jag granskar en antivaxkonferens? Då kritiserar ju de också oppositionen.
Har de rätt att kritisera oppositionen då för, alltså mig, för att jag började kritisera oppositionen? Tidigare så pratade jag om att vi hade en kringresande cirkusteatergrupp som åkte runt och sprängde kinapuffar för att skapa rädsla och kaos. Men de här internationella talarna på den här konferensen, de känns ju mer som en global teatergrupp som åker jorden runt och sprider propaganda. Och nu är propagandan att man ska inte kritisera den kontrollerade oppositionen. Har ni hört något så dumt? Man ska inte kritisera den kontrollerade oppositionen. Budskapet de vill ha fram, förutom det är att det är den amerikanska militären som ligger bakom den här massvaccineringen. Det är alltså inte det militärindustriella komplexet och inte det läkemedelsindustriella komplexet, och det är inte WHO och det är inte FN, utan det kanske är General Milley som vill utsätta hela världen för den här genetiska mRNA-behandlingen. Jag vet inte, men om inte det är en konspirationsteori, så vad är då en konspirationsteori? Men jag har i alla fall kommit på ett sätt då, som gör att det väldigt enkelt går att avgöra vilka man kan lita på och inte lita på. Eller, så kan man inte säga, men en tumregel i alla fall som man kan ha i bakhuvudet. Och det är det att de människor som sprider rädsla över att ryssen ska invadera väst, de människorna har ingen bra agenda. De människorna är oftast globalister och för en världsregering och att alla länder ska samarbeta. Eller det var ju liksom, det var ju inte riktigt sant, utan de är för att alla länder, förutom de länder som de själva anser inte ska vara med i den här globala, härliga kärleksrörelsen. Så Ryssland får ju inte vara med. Putin har ju till och med frågat om han får vara med i NATO. Varför får inte Putin vara med i NATO? Det är väl jättebra. Om det nu är en ja, det har något med atomvapen att göra, men det är väl en fredsallians eller något sånt, va? Då är det väl jättebra om alla länder vill vara med i NATO. Då finns det ju inget motstånd. Jag hörde ett klipp. Det har kommit fram massor av nya klipp med Bob Dylan som jag aldrig har sett, fast jag har följt honom hela livet, där han uttalar sig politiskt i intervjuer. Han säger i den senaste videon som jag hittade idag, det var, eller igår kväll, det var att han uttalar sig om atombomben. Och att innan atombomben gjorde intåg på världsscenen, då var man tvungen liksom att bege sig fysiskt till där man ville hota. Men i och med atombomben så behövdes inte det längre, och det förändrade spelplanen totalt. Och då menar han inte bara politiskt, han menar hur hela världen såg ut, kulturellt och konstnärligt och musikaliskt.
tror att han till och med säger att kulturscenen exploderade. Eller blev elektrisk. Magnetisk. Det ologiska i mainstream-media och statlig medias och alternativmedias resonemang börjar smälta ihop till en röd ologisk tråd som gäller allting. Som globalismen till exempel. Alla ska vara enade förutom vissa. Det är väl motsatsen mot globalism. Ja, det är verkligen vår i luften idag. Jag kan inte släppa det här med Kent Härstedt. Han har väl varit någon typ av hög ambassadör nu kommer de tillbaka här, sidensvansarna. Ja, men Kent Härstedt har väl varit någon typ av hög ambassadör i Singapore, eller? Sydostasien. Och han har varit, jag tror han har haft något med Myanmar och Nordkorea, speciellt sändebuden och sånt där. Han blir hemkallad nu och avgår. Vad handlar det där om? Och det sker samtidigt som haverikommissionen och den här samlade gruppen går ut och berättar vad den nya utredningen har kommit fram till för de anhöriga. Med undermedvetna textremsor på presentationen för att lugna de anhöriga till de avlidna i MS Estonia-katastrofen. Kent Härstedt kommer hem, avgår. Haverikommissionen presenterar det här. Eller om det är JAIC, eller jag kan inte, det är så många olika grupper. Känner de till att någonting kommer komma och att Kent Härstedt är inblandad i högsta grad i vad som kommer komma? Jag tror det. Det finns en pressbild på Kent Härstedt, jag tror att det är från Aftonbladet, när han står på Skeppsbron. Och han har faktiskt en exakt sån här halsduk som jag har på den bilden. Jag skulle vilja fråga Kent Härstedt vad han spelade in de här bilderna när han sitter i livbåten och marinens helikopter firar upp de överlevande. Var det mitt ute på Östersjön eller var det utanför Berga kanske? Vad var hans uppgift under Estonia? Kan det ligga under ovillkorlig tystnadsplikt vad som hände? Var det därför han blev bjuden på te tillsammans med Röda Korset, senare Röda Korsets medarbetare? Vad är det för jävla lögner vi har blivit utsatta för?
Ja, jag tycker det ser lite surt ut för Kent Härstedt framöver och den svenska staten gällande MS Estonia-katastrofen. Och jag tror att vi väldigt snart kommer få veta exakt varför. Tack för att ni tittade. Ha en fortsatt trevlig vecka. Och tack för alla bidrag och fina kommentarer på YouTube.